Hej, jag heter Ellen Bergström och välkomna till Ny i industrin. Svenska arbetsplatser ligger i topp när det handlar om säkerhet. Men vi måste fortsätta jobba för att minska arbetsplatsolyckorna. Det handlar om direkta olycksfall som att falla, klämma sig eller bli påkörd. Men också vibrationsskador, förslitningsskador och andra sjukdomar som utvecklas över tid. Det beror oftast inte på tekniska brister utan handlar snarare om oerfaren personal. Det är till exempel större risk att råka ut för ett olycksfall under det första året på en ny arbetsplats. Ja, hej då! Varje år välkomnas tusentals nyanställda till industrin. För att alla ska känna sig säkra och trivas måste vi se till att den som är ny på jobbet får en ordentlig introduktion med fokus på arbetsmiljön. Hej, hej! Ha en bra dag! Ny i industrin är framtagen av Prevent i samverkan med IF Metall och Teknikföretagen.